Tjena och tjena och kompare, välkommen till ett helt nytt avsnitt utav Streaming Life Simulator på min kanal. Jajamensan, och idag får vi se vad som händer. Jag brukar aldrig riktigt planera någonting här att spela, utan vi brukar se vad som händer helt enkelt. Så ska du i den här videon typ kunna få 700 likes. Jag blir fett jävla glad, för jag vet att ni tycker om det här. Så glöm absolut att inte dela och prenumerera heller för den delen. Vart ett konstigt intro, men det skiter vi i, för nu går vi rätt in i Streaming Life Simulator. Jajamensan, och jag fick faktiskt förklarat för mig att du måste stänga dörren för att AC:n ska funka som den ska. Rätt logiskt egentligen. Jag tänker aldrig riktigt så långt. Och på datorn så håller vi faktiskt på att ladda ner lite shit. Vi har laddat hem Avast. Vi håller på att köra en virussökning på datorn och vi har hittat en jävla massa virus. Fick även reda på att för att man ska slippa den här jävla hacken som dyker upp hela tiden. Den här som, nu har jag glömt bort vad han heter, Lukas. Så ska man ha en VPN. Ganska logiskt. Ganska logiskt. Vi har även på att ladda ner ett nytt spel. Fall Gang, eller det är redan klart. Vi skulle skaffa The Witcher, vilket är en rip-off på The Witcher 3 skulle jag tro, men det ligger på 66 gig, så vi har inte råd med det. Men vad kostar en ny liten hårddisk? Ska vi titta. Vi har väl typ 700-800 spänn tror jag. Och en ny hårddisk behöver inte vara så jättedyr. Vi skulle typ kunna köpa, nej, en SSD är nog lite för dyr om den ska vara så stor. Mainboard, game console, stand, vad fan, vart tar vi? Hard drive, HDD, SSD, yes. HD på 50 gig, 100 gig, okej. Okay. Vi vill ha en ganska snabb disk. Jävla SSD-diskarna, vet du. Uff, 1000 gig SSD. 1800, 500 gig SSD. Okej, okay, det var inte så farligt som jag trodde. 200 gig SSD. Ska vi köra på en 200 gig SSD kanske? Hur mycket pengar hade jag, sa jag? 674. Alltså vi har typ precis råd. Men kör vi en stream så har vi, ja, vi kör. Vi kör. Måste ju ha en SSD för fan. Och den låg på 100 gig eller vad var det? 200 gig. Ja, men det blir bra. Det blir bra. Let's buy that chisel. Let's make our computer a bit faster. Yes, och vi ska köra Fall Gang, vilket måste vara en rip-off på Fall Guys, om jag inte förstår fel. Men det där, alltså vi köpte The Witcher för 110 spänn. Vi kan inte ens starta det. Det suger. Hur går det för våran virusökning? Okej, okay, fett mycket virus. Nice. Vi kör det sen. Behöver inte jag nu. Nu ska vi starta streamen. Där, OBS. Game. Start stream. Boom. Okej, där är vi. Fula som alltid. Vi måste köpa kläder och så. Alltså, man kan göra det. Så vi måste göra det någon gång. Allting är igång. Yes. VPN kanske. Start VPN. Boom. Okej, okay. Nu ska vi vara safe. Fall Gang. Okej, okay, ska vi se en dålig rip-off. Okej, okay, det ser ut som att det är en Gang Beasts-kopia kanske. För det ser ut som gubbarna för Gang Beasts. Fall Gang. Tryckte man Fall när man skulle joina. Okej. Okay. Har vi snabb laddningstid på den här. Och bilen går bra. Fint väder. Många tittare. Och just det, jag kanske måste underhålla mina tittare som kollar på den här livestreamen just nu. Välkommen allihopa. Idag ska vi prova en ny spel, Fall Gang. Okej, okay, det laggar. Okej, okay, det är Gang Beasts. This is gonna be very, very, very weird. Okej, okay, lägg ner den där. Boom. Oh, sesam, öppna dig. Okej, okay, nu då? How the fuck am I supposed to do this? Okej, okay, där hade vi jättemycket. Kan jag inte få bort muspekaren? Kommer ju klicka utanför datorn, för fan. Den här ska jag med. Kom här! Kom här, my friend! Vi ska bygga lite. Jag ska bli godomligt. 500 tittare på den här skiten. That's weird. Okej, okay, tar vi den. Jävlar, alltså. Måste uppgradera datorn. Ligger på 30 fps. That's a bit laggy. Då tror jag inte ens att jag skulle kunna spela The Witcher som jag köpte. Lägg, sluta vingla, armjävel. Så, okej. Okay. Vi lägger ut de här först på rätt ställe. Så, fysiken i det här spelet är very, very weird. Lägger ner dig där. Boom. Ligg kvar där. Nej, nej men vad fan. Puttar på allting som värsta. Oj, oj. Jag hade ju fått för mig att det skulle typ vara Fall Guys. Men jag släppte dig. Vad är ditt fel? Kolla, nu har jag släppt den. Den här jävla idiot. Han bara, jag ska hålla in den. Släpp den. Ditt jädra mongo. Jag kommer åka putta ner den här snart. Har vi den? Oj, oj. Okej. Okay. Det är så där kan man också göra. Det är också en metod. Jag lärde mig den när jag var med i den. Det finska vinterkriget. Då lärde jag mig den där metoden. Man behöver inte. Lägg still. Idiota. 727 tittare på den här. Hur ser det ut med energin? Den är ganska låg. Jag ska bara få upp den här. Men vad fan. Lägg kvar där. Vad är det för fel i huvudet på den här fysiken alltså? Så här jobbig är ju inte riktiga spelet. Ligger du kvar där? Du ligger kvar där. Nice, vi fick upp dörren. Boom, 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 like a boss. Okej, okay, nu ska vi lämna datorn nu snabbis. Gå och hämta lite vätska. Få upp energin lite.
Okej, vi käkar lite också. Så, nu är vi ready for the more gang, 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 gang. Eller vad det nu heter. Okej, let's go. Okej, han kan inte stå still för han är full. Nästan 1000 tittare här. Damn, people like this shit. Med den här jättekuben, skulle jag tro. Lägger den här inne. Och så ska vi åka över till andra sidan, skulle jag tro. Så vi, let's push the button. Nej, push the button. Nej, push the button. Wow, damn. Okej. Åh, jävlar vad det går. Helvete vad fort det gick. Kändes som, men det gick inte så fort. Det gick skitfort i början. Och nu bara... Fan, 1000 tittare. Jävlar. Det går bra nu. Pengar kommer rulla in i den här streamen, känner ju jag. Rip. Oj, oj. Ska inte vara uppe på kuben. Släpp den där. Så, fan alltså. Uff, people älskar det här spelet. 1100 tittare. Okej. Okay. Oj, oj. Alltså, kan du sluta klättra uppe på kuben hela tiden? Mongo. Okej, okay, så. Demo is complete. Vad är det seriöst? Allt. Köp det spel för 8. Och så ramlar den där. Fuck off. Rage quit. Köp det ett spel i spelet för 80 spänn som inte ens var klart. Kan jag uninstalla skiten eller? Hallå. Obviously not. Men... jag tror inte råd att köpa något mer spel heller. Hur ser streamen... alltså vi kan ju inte sluta streama heller. Så vi... alltså vi... kan väl vara lite sociala med chatten. Ja, oh, don't ban... åh, oh, jävlar du kompis. 544% toxic. Okej, jag tänkte inte riktigt på det. Workers. Måste anlita lite muppar. Higher. Om vi kör fullt ös. 10. 10 blir bra. Start agreement. Alltså var fjärde dag måste man anlita nya... moderatorer. Oh, nu. Nu ska vi se om det där vill sjunka. Ola. Ola. Det sjunker inte mycket. Jo, nu då. Kom igen. Bro! What's going on? Alltså, damn vad mycket tittare. Okej, okay, hur ser det ut med 366 spänn i donations? We are doing good. Jag sa att vi skulle tjäna igen en stor summa pengar på den här streamen. Sen då vi 400 spänn. Jag hade typ inte ett öre när vi började streama. Hur ser telefonen ut? Pizzajobb. Du, fuck off. Jag känner ingenting på dig längre. Så det är inte värt att sluta den här streamen när den går så bra. Alltså vi går in på det här jävla Counter-Strike igen då. Library. Det är lika bra för att driva tiden lite med det. Van, vem? Det verkar ju som att den här VPNen funkar i alla fall. Gör det ju. Verkar som att VPN hjälper den ifrån att slippa den jävla Lukas. Peppar, peppar. Ta i trä. Har inget trä här för mitt bord har plåt. Ja. Har verkligen inget trä här. Talar om ingenting. Matchmaking. 1780. Okej, okay, nice. Nu ska vi se. 1600 tittare. Alltså, damn. Okej, okay, vi ska gå. Vi vill inte förlora de här tittarsiffrorna. Så det är galet. Det är galet. Vi tar över streamingvärlden. Som fan. Oh ja. Okej, okay, let's go. Press to access to computer. Okej, okay, då kör vi. Vi kör antiterrorister. Fight. Vi kör typ alltid terrorister annars. Och just det här spelet har vi lite bättre FPS i. Än vad vi hade förut. Så det här kommer bli grymt. Någon som sa att man kunde installera wallhack in game också. Men jag vet inte om det är så jävla bra att streama med wallhack. Känns inte... wow! Okej! Okay. Bro! That's why I don't play the counter-terrorist. Because the terrorists are freaking crazy. Tjocka Nolle. Jävlar. Han går hem. Tvärdör. Och jag vet inte vad han sköt på. Men han tog i alla fall 2. Okej. Okay. Det här spelet alltså. Very, very weird. Very, very weird. Okej, okay, vi går och käkar vår sista mat. För alltså... gå och ta toa. Tar ju lite tid för den här matchen och till slut. Defeat. Konstigt. Motståndare lager freaking fuskar. Köper armor och försöker kötta glocken då. Compadre goes ham. Du vill ändra sensen. It's a bit too high. Så. Damn bro. Fan, titta siffrorna. Går de ner eller går de upp? 4000 följare. Fan, det tickar uppåt det här. Alltså, vi är starting to get some famous. Yes. Och imorgon in game. När det nästa gång vi sover så kommer jag ha en ny hårddisk. Då kommer vi kunna installera The Mitcher. Och ja, det här är ju kul att kolla på. Kanske hitta. Victory. Victory. Nice, vi fick fight. Rundan. Det trodde jag inte. Då köper vi en MP5. Fast det är ingen MP5, men en MP5 på bilden. Men man får en ump. Det där handtaget ska sitta där.
Inte där det sitter. Okej, vi har 18 HP. Vem var det? Typ hans... Okej, det är en spelare kvar i deras lag måste det vara typ. Nu är det en kvar. Kom igen, ta en då. Nice! 2000 tittare snart. Det här måste vara den bästa streamen jag har haft i Streaming Live Simulator. Så vi börjar bli famous alltså. Damn! We are starting to... Varför går rekylen neråt? I don't get it. I don't get it, spaghetti. Förstår det här och ser dum ut? Bror. Snart är streamen slut. Alltså det låter ju som att streamnotifikationerna plingar hela tiden. Streamen är snart slut. Kommer vi hinna vinna innan streamen är slut? That's the question. Okej, okay, han består det ser dum ut. Och han fick han. Okej. Okay. Spänning olidlig. Okej, okay, nu kommer nästa. Kom igen. Okej, nu ska vi köra shotgun party 3000. Okej, nu tog streamen slut. Okej. Och så ska vi se om vi kan ta den här matchen. Alltså shotgunen är ju segaren. Jag vet inte vad. Jag vet inte varför jag pushar så jävla mycket. Men det spelar ingen roll. För de har wallhackat nog. Okej, nu ska vi se. The battle is real. Okej. Looking good. Okej, flusha. Okej. Twists. Okej, nice! Vi vann! Rank up. Nej, det gjorde jag inte alls. Stänger ner den. Och vi kanske ska slå av VPN-en. Jag vet inte. Let's do it anyway. Boom. Jag ska kolla mina... Fast i och för sig, jag kanske skulle haft VPN en gång. För jag ska kolla mina kryptovalutor. Om de har gått upp nå. I'm so tired. Ja, vi ska så. Ta det lugnt. Portfolio. 0,93. Jag låg inte dem på typ 1,30 när jag köpte dem. Tror fan det. Slå av dumburken för det glömmer vi allt det. Ta en nap så kommer vi få vår nya hårddisk. Nej, SSD. Det är ingen hårddisk vi har beställt. Det är en solid state drive. Och lika jävla stor kartong som vanligt. Förvånar mig aldrig. Eller förvånar mig alltid hur jävla stora kartonger de kan ha. Examine computer. Vi har inte installerat någonting på den där. Så vi säljer den sen. Vi sätter i den där. Fast i och för sig så vill jag ha. Så vill jag ha den som main. 200 gig SSD. Nice. Kan vi sälja den där skiten? Kommer vi inte behöva. Rör igång. Se om man är snabbstartad nu då. När den är SSD. 400 spänn. Men just vi hämtar ju aldrig ut donationerna. Stupid off. Jävlar vad kallt det är i mitt hus. Kan vi få. Okej. Ska kika. Donations. 390 spänn till. Alltså vi drog nästan in 1000 spänn i donationer. Det är rätt bra alltså. Då kör vi. The Mitcher på C. Så. Okej, okay, great. Vi ska gå in och ställa lite käk i vanliga svängar. Och jag tänker att vi ska föra över pengarna till vårt bankkonto. Så. Ska jag även göra en till grej. Men först ska vi ställa lite käk och grejer. Because that's importante. Very cold. Okej. Okay. Där får duga. Tänker inte att vi ska köra en dunder stream idag. Men hur ser mitt streamschema ut? Har jag kört varje dag? Nej, jag måste ha missat någon dag. Berkele. AC-jäveln är ju 24 grader. Ja, men det är optimalt. Vi stänger dörren då. Oj. Den lossna. Gillar att vi kan få upp temperaturen med AC-en. Jo, men det kan man ju. Fan vad dum jag. Nu kommer käket. Nice. Vi ska gå in och beställa kläder också, sa jag. För nu när vi faktiskt har börjat tjäna lite grejer på stream, måste vi även se lite proper ut. Klart som fan vi måste. Ska sälja den där jävla hårddisken också. Men först ska vi köpa kläder. Då går vi in på webbrowsern, packar. Har du hört man köper kläder? Det ska gå. Undrar om det är Amazon. Där ja. Hat. Ska vi ha någon stilig hatt när vi sitter och streamar? Caps måste vi ha. Baseball hat. Military hat. Ja, det får bli baseball hatten. Helt klart. Så. Trousers. Old design. Black jeans. Vad är jag för något? Jag har mörkblå jeans. Kör vi dem då? Och skor. Ja, men det brukar man ju ha på sig när man sitter inne. Inte i Sverige i alla fall. United States brukar det vara så. Finns inga schyssta tofflor. Jag glömde starta VPN. Men kommer Hackerin och Lucas och bara, titta på mig. Jag kan försöka hacka det men kommer aldrig lyckas. För jag är så jävla dum. F-A-X-Fax. F-A-X-M. Got new chains. Fick jag sms här. Pizzajobb. I don't care. Jag kommer aldrig mer jobba på ditt jävla pizzaställe. Nice. Lätt. Flip-flop. Stiligt alltså. Och t-shirt.
Stripped coat, red jacket. Det får bli den. Nya kläder för 385 spänn. Nice. De är från Samasor, så de kommer komma nästa gång jag sover. Hur går det för nya spelet? Det laddar. Jag önskar att jag kunde få snabbare internet än vad jag redan har. Jag har ju bästa här. Fastnet. Jag har ju bästa här, för jag kan ju köra turbo. Varför står det att jag inte har bästa för? Ja, men det har jag. Skojar bara. Det var väldigt konstigt. Uploaden är bra. Download, ja. Och så turbo. Då gick det ganska snabbt. Pretty much fast. Och nästa gång jag sover tror jag faktiskt till och med att jag kommer få min Twitch-lön som jag får i spelet. Så då kanske det blir ännu tätare. Kanske till och med kan bli en ny bil. Nej, så mycket pengar kommer jag inte få. Men vad du, det ska vi kolla också. Ett nytt hus kostar. Jag bara håller mig vid den här kassaskärmen och allting som jag har. Jag vet inte varför jag inte tänker på att uppgradera typ chassi och sånt där. Typ bättre stol. Just nu sitter vi på en jävla pall. Kanske inte så jävla ergonomiskt. Real estate där. Ska vi se. See opportunities. 4000 kostar det här. Äckliga rucklet. Känns ju mysigt. Jaha. Det var fel knapp. Real estate. Okej. Det är ju ingenting som jag känner nog optimalt för. Det här då. Men det är i alla fall ett riktigt hus. Det kostar 6000. Det var som jag trodde i förra videon, att man kan få bättre internet var man bor. Här kan vi få 24 megabit. Här kan vi få 50 megabit. Här kan vi få 100 megabit. Här kan vi få 500 megabit. Då har jag IRL by the way. Det kostar 17000. Det var inte ens farligt. Fan, du kommer nog satsa på nytt. Jag kommer faktiskt hålla på The Mitcher till nästa video. Om du tyckte om vad du såg, får absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och allt sånt här föränt. Så hörs vi i nästa video här på min kanal. Tack och hej, Leopstay. Booyah!